fler miljarder. Alla. I min första konsert så höll jag en konsert i Skillingaryd. Det var två låtar bara. Första turné. Det var Swim Across the Rock. Turnéer klubben var då. Swim Across the Rock var en succé. Och live-scen. Det var många tjejer och killar som kom till den konsertaffären. Och det var mest killar och tjejer. Bang, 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 bang. Hoppa upp i haue, skotta i frans bär. Och sen dog han från en kossa. Och sen dog kossan från en jägare. Och sen kom en man och dödde gubben med käppen. Och sen var det slut. Nu tar han upp ett, två, tre, fyra. Hur gammal är du? 99 år. Nej, du heter Nils. Och jag är 70 år. Nej, du är 6 år. Ja, hur börjar du när du ska göra din musik? Jaha, vilket instrument? Jaha. Ja, ska vi öppna dörren eller? Ja. Nej, jag ska fel. Åh, vi måste lyda Nils. Ah!
faktiskt säga. Jag såg innan den släpptes. Den hette New Slime in the World Tour. Den mest skrikiga liven var i Live Kills. Live. Enga konserter med spärrsyn. Det var New Slime in Clash of Kimi. Som träffades på DVD. Svår att få, så punkt slut! Jag får ju trösta. Jag kan rappa som en fajnklass. 2020 så hade jag en pressträff. Jag gjorde intervjuer då. Lyssna vad jag har här i. En klocka. Nej. Vatten. Nej. Vatten! Ja, vatten sa jag före. Nej. Okej. Okay. Sen så... Fråga om mig nu då. Varför kunde du... Du sa till mig innan att du kunde låten utan till. Varför gör du? Tycker du är bra? Sak. Jag känner polisen. Det blir inte kul. De får höra vad jag säger. Men hur går det med visningarna? Ja, en miljard... Vi ska kolla på Spotify. På bajslåten. På Spotify. Mm. På bajslåt. Ljuger du? Nej. Jag har sett på den innan och då har jag inte hittat den. En gång till. Den har kommit nu. Hur går det för din karriär? Jag tycker det är bra. Ge mig ett bättre svar. Ja, nu är tiden ute hörni. Hej då! Får du gå. Hej då! Har du hållit på med musiken? 2006. Vad försöker ni göra med? Det är ju fake bord. Nej, det här är ju på papper. Nej. Jo. Tjänar du mycket pengar? En miljon på en dag. Ibland. Nu är jag inte så jätte. Eller men jag skojar bara. Jag får hemma. Ungefär typ 16 kronor. Har du många bilar? Jag har 1000. 1000 bilar. Var bor du någonstans? Är du ute på världsturné? Jättemycket. Varenda dag. Har du någon tjej? Nej. Inte? Nej, jag tycker de är dåliga. Jag döpte det till Caribbean för att det var ett coolt namn. Vi var därför. Jag är kungen, du är ungen. Jag är tvungen att skryta av dem som är kungen i ungen. Jag är bäst. Alla klappar händerna. För jag är en bäst. Jag glappar i rösten så jag får ju trösten. Jag kan rappa som en pappa i en trappa och klappa på en kappa. Jag är bäst, ingen protest. Ha, ha, ha! Men hur ska ni alltid filma mig på turné?
kom det ifrån? Det blev jobbtråkigt när jag gick och nu körde jag över folk med husbilar som jag fick åka i sin skyn. Jag tar kameran. Vill ge dig Tobias? Hur känns det att vara livvakt nummer 514? Ja, det är så. Det är tufft då. You know, he's not very handsome. Yeah. He paid me $1 million dollars per month. Plötsligt kommer Rock Riker från radion. Rock Riker! Det var min sista konsert, den 1 juli 2021 till Nickel Tour. Då ska du ha konsert om 5 minuter. Mm. Är du nervös? Nej. Kan du exakt vad du ska sjunga i alla låtar? Ja. Kan du ordningen till låtarna, alltså vem som kommer i ordning utantill? Mm. Okej, det låter riktigt lovande. Vi får se vad det blir av det här då. Hej då! Thank you.
Tyckte ni att första klass gav er den rätta servicen? Inte riktigt. Jag saknade 3 Lamborghinis och 1 motorcykel. Det fanns ingen mat att beställa. Stod det att det ingick i... Ja, han fick ju en meny på bilar. Ja, jag fick en meny på bilar istället. Jag klarade ju inte, men jag blev också lite mat. Det kanske var mat i bilen. Okej, det är väl gott. Om du skulle fått ketchup och spaghetti, skulle du valt köttbullar eller köttfärssås till det? Köttbullar. Rätt svar. Hur många kom på den senaste succé? All i hela världen. Jag kommer. Nom, nom, nom. Jag var med. Jag såg ju bara 4 pers. Nej. Nej. Men varför har vi det på video då? Ja, det är en annan gång. Vilken är din favoritlåt om du själv skulle få välja vilken du skulle vilja lyssna på för 48 timmar? Hoppe, hoppe, har en skutta ifrån bär. Bra val. Vilken är den kändaste låten från, som tillverkades i Paris? Det är nog Minecraft. Rockwriter Bob. Kommer du göra en hoppa hoppa hare 2? Ja, det kan jag nog. När kommer ditt nya album? Om 10 månader ungefär. Okej, det var bra svar det där. Okej, så du säger nästa år? Japp. Okej, tack för den informationen. Och då kommer Titanic Glare and Glory. Jaha, det låter bra. Och när tänkte du sluta med din karriär? När jag dör. Det blir nog imorgon. Nej. Varför tror du inte det? Nom. Jag vet inte. Säger jag bara. För du kommer få väldigt ont imorgon. Nu. Alla dina fans är besvikna på dig. Du behöver göra mera låtar. Mera låtar per dag är bättre resultat. Har du inte märkt det? Nu är det min.
Du gör han ledsen, grabben. Nu börjar han gråta, va? Hur många laxar i en laxask? Vadå? Hur många laxar i en laxask? Ska jag säga det? Nej. Vad ska jag göra? Okej, vad är det? Okej. Jag är nyss livvakt och nu är den här presskonferensen slut. Hur många livvakter har du? 100 miljarder! Vad kul! Nu ska du in i bilen! När min livvakt tog mig så tog de min kamera. Ja, vi tar med kameran. Backa kameran! De var dum i huvudet så jag skötte dem. Kolla här nu! Du slår mitt barnbarn! Vänta, varför fick ni ta bort?